Vi går vidare och pratar mer om regeringen och konstaterar att regeringen består av ministrarna och övriga statsråd. Det är de som är liksom regeringens företrädare, om man säger så. Sen så består egentligen regeringen av olika departement där då ministrarna styr över de olika departementen. Och i de här departementen så jobbar det väldigt många icke-politiker, det vill säga vanliga tjänstemän som skulle kunna jobba där oavsett vilka politiker som är ministrar. Men ministrarna är liksom de som basar för departementen. Man kan säga att ett departement är ganska likt på ett sätt likt ett riksdagsutskott, att de jobbar med vissa specifika frågor. Jordbruksdepartementet jobbar med jordbruksfrågor till exempel och så vidare. Så på det sättet så att man nischar sig. Och det gör ju då också ministrarna, det vill säga landsbruksministern, tror jag det heter just nu, nu blir jag osäker, skitsamma, jobbar ju då, basar ju då för jordbruksdepartementet till exempel, om det nu heter så just nu. De ändrar lite det där ibland. 2018 i alla fall består, nu ska jag säga, när jag spelade in detta så har faktiskt regeringen fått avgå för att de blev bortröstade i det obligatoriska statsministeromröstningen efter valet vi har haft. Men samma regering sitter faktiskt kvar som en övergångsregering ett tag till. En expeditionsminister kallar man det. Men strunt i det. 2018 består regeringen i alla fall av en statsminister och 22 statsråd, övriga statsråd. Så 23 ministrar har vi i regeringen just nu. Riksdagen utser på talmannens förslag statsminister. Och då är vi i ett läge där vi är då just nu när jag spelar in det här. Att inom 2 veckor efter att en nyvald riksdag samlats så ska de rösta om förtroendet för statsministern. Det gjorde de i måndags i den veckan som jag nu befinner mig på torsdagen i. Då röstade man om förtroende för statsministern. Och eftersom statsministern fick mer än hälften av riksdagsledamöterna emot sig, så var statsministern tvungen att avgå, och faller hela regeringen i enlighet med vad vi pratade om nyss. Det sa jag då kallas för negativ parlamentarism. Så att Stefan Löfven, som har varit vår statsminister de senaste 4 åren, fick avgå. Men sitter kvar i en övergångsregering tills en ny regering är presenterad. En ny regering presenteras av den nya statsministern som utser sina ministrar. Men först måste vi utse en statsminister. Och det görs på förslag från talmannen. Talmannen kommer denna veckan med start idag faktiskt. Superspännande. Jätteirrelevant för er som tittar på detta om lång tid. Men stund samma 2018, torsdag i vecka 39, så ska talmannen börja sina rundor och prata med de olika partiföreträdarna, partiledarna. Kommer han prata med dem i storleksordning, sen kommer börja med Socialdemokraterna, sen prata med Moderaterna, sen Sverigedemokraterna, sen, vad kan det vara, sen Centerpartiet, Vänsterpartiet, Kristdemokrater, Liberaler och Miljöpartister kanske. Kommer inte riktigt ihåg storleksordningen, men typ någonting sånt. Och då ska talmannen prata med dem och sondera terrängen, se vem har bäst möjlighet att bilda regering. Det vill säga, vem tror man kommer accepteras av riksdagen i största möjliga utsträckning? Och så tänker man att kanske talmannen bör fundera på vem kommer också kunna få igenom sin politik i praktiken. Inte bara vinna statsministeromröstningen, utan sen kunna faktiskt styra landet, regera landet genom att få igenom sina budgetar och så vidare. Det där har man varit lite oense om ifall talmannen ska lägga sig i överhuvudtaget. Förra talmannen ville göra det, den nya talmannen har ännu inte bestämt sig för om han ska lägga sig i vem som kommer få igenom sina budgetar och så vidare. Jag kan ju personligen tycka att det är ganska viktigt att en regering får igenom sina budgetar, för annars så faller lite av principen med att det är regeringen som styr landet. Så att han kommer prata, vår nya talman kommer prata med alla partiföreträdarna och sen så lägga fram ett förslag till riksdagen för omröstning. Och då är det återigen så kallad negativ parlamentarism, att det räcker med att man inte har en majoritet i parlamentet emot sig för att vinna omröstningen och bli Sveriges nästa statsminister.
Senast 4 dagar efter förslaget lagts fram så ska man rösta i riksdagen. Framgår då av 6.4 andra stycket. 6.4 första stycket var det jag pratade om alldeles nyss med det här med talmannens samtal med de olika partigrupperna. Om riksdagen röstar mot förslaget så återupprepas bestämmelserna i 6.4 igen. Röstar riksdagen mot förslaget, en föreslagen statsministerkandidat 4 gånger, så ska ett nyval hållas. Det framgår av 4.5 regeringsformen, 4 kap. 5 §. Måste bara kolla av här nu så att det verkligen blir rätt, för att det står ju 6.4 där. Det borde kanske stå... Oj. Det borde kanske stå 5-4. Jag pausar lite så slipper. Och då var jag tillbaks och mycket riktigt så skulle det stå 6-5, 6 kap. 5 §. Litet skrivfel. Vi håller oss ganska samlat här, ser ni, 6-3, 6-4, 6-5. Så 4 försök har talmannen på sig, annars blir det nyval. Och den sista delen här innebär att en regering sen ska bildas så fort som möjligt egentligen efter att statsministern är utsedd. Framgår av 6.6. Jag ber om ursäkt för att det har varit lite struligt med mina lagrumshänvisningar här. Jag har tydligen inte korrekturläst min presentation tillräckligt. Så är det ju ibland, hörni. Det var lite mer om regeringen. Vi fortsätter. Regeringens befogenheter och regeringens makt. Ja, vi har pratat om 1.6 innan, att regeringen styr riket och att den är ansvarig inför riksdagen. Det har jag pratat om. Men hur styr regeringen riket? Ja, det kan de göra på olika sätt. Men jag ska ta något exempel här och koppla det till ett begrepp vi har pratat om innan, nämligen normgivningsmakten. Regeringen kan utfärda så kallade förordningar. Och det är ett ganska tydligt sätt som regeringen kan styra ett land på. Det här är då deras del i normgivningsmakten. Då har jag med den här pyramiden här igen. Att förordningarna beslutas av regeringen. Vi har tittat på lag och grundlag som beslutats av riksdagen tidigare. Så regeringens del i normgivningsmakten är att utfärda förordningar. Och en förordning, det kan innehålla antingen en helt egen bestämmelse, en helt egen reglering, fristående ifrån en lag. Det vill säga att man egentligen går lite utanför de här ramarna. Inte så att man får göra någonting här ute som strider mot lag eller grundlag, men det kan vara så att regeringen har befogenhet att fatta beslut om, genom en förordning, saker som inte är lagreglerat. Och det framgår när så är möjligt utav dels vår grundlag som reglerar de här förhållandena, och exakt vad som ligger inom regeringens egna kompetens att fatta beslut om, det kan jag inte i huvudet, och det är väldigt komplicerat. Det kommer nog en liten smiley om det här snart där jag skriver att oj, det här var ju svårt. Men det behöver inte ni heller kunna, tycker jag. Vi ska veta att så kan ske, men vi ska också veta att i en lag så kan det stå att här lämnar riksdagen ett utrymme för regeringen att komma med fler liksom regler. Till exempel så kan ni kolla i skollagen på 29 kapitlet, 20-29 paragraferna. Där har man bestämmelser om vilka delar som regeringen får utfärda alltså självständiga förordningar i förhållande till. Det kan ni om ni bara vill. Men annars bara lär man sig det att det ena sättet som eller det ena typen av en förordning, det är en ganska självständig förordning. Inte så beroende av lagstiftningen som finns ovanför, utan reglerar egna saker. En annan, och jag vet inte om det är den vanligaste, men jag brukar tänka när jag ska förklara en förordning, så brukar jag nästan börja med att en förordning oftast är. Och då vet jag inte om det statistiskt sett är så, men okej, det ofta, säger vi, är en tolkning av en lag. Så att man tar det som är här uppe och så tolkar man det och kommer med fler detaljer kanske. Men det bygger på samma resonemang som man har haft i lagen. Så det är bara en liksom tolkningsföreskrift. Hur ska den här lagen användas i praktiken? För
regeringen ska styra landet. Och det gör de genom att förverkliga politik. Vi kommer lära oss snart att till sin hjälp för att förverkliga politiken har de sina myndigheter. Och då kommer vi in på den här nedersta delen i den här rättsregelhierarkin, rättsregelpyramiden. Men regeringen kan då ge liksom direktiv till myndigheterna hur de ska arbeta genom förordningar. Så när de tolkar en lag på sitt sätt så blir det också som att de ger ett direktiv till myndigheterna att nu ska ni använda det här på det här sättet. Ja, och som jag sa, det här framgår av väldigt komplicerade bestämmelser i 8 kapitlet, 3-7 paragraferna i regeringsformen. Och då, med det menar jag att jag inte riktigt förstår och inte kan, så då sätter jag det en liten smiley att då kanske inte ni heller behöver kunna det, inte vet jag. Inte mina kurser i alla fall, ni som har mig som lärare behöver inte det. Yes, vi ska se om jag ska gå vidare eller om jag ska bryta här. Vi fortsätter, det blir en liten lång den här. Regeringen föreslår alltså, eller regeringens förordningar är ett sätt som regeringen har makt. Ett annat sätt det är genom så kallade propositioner. Det tittade vi på när vi tittade på lagstiftningsprocessen innan riksdagens makt, riksdagens normgivningsmakt att stifta lag. Då sa jag att regeringen har ett inflytande över den här processen genom att regeringen kan föreslå en lagändring. Det gör de genom sina så kallade propositioner. Där framgår av 4.4 regeringsformen. Och statens budget har de väldigt mycket inflytande över genom budgetpropositionen. Förutsatt att de får igenom sin budgetproposition såklart. Och det jag pratade om innan här med talmannen som kanske ska undersöka lite om möjligheterna att få igenom sin budget och så vidare. Det framgår 9.2 då att de lägger budgetpropositioner. En proposition förbereds väldigt noga innan den lämnas. Alltså det vill säga att regeringens förslag på lag, propositionen, är en viktigt förarbete innan en lag. Och själva propositionen förbereds också noga. Och det kan man titta på lite olika genom en liten bild här. Att, när regeringen kommer på att här vill vi nog ha en ny lag, så ska ju det i slutändan resultera i en proposition eftersom det är den som riksdagen ska fatta beslut om. Men då börjar man ofta med någon form av utredning kring behövs den här lagen, vilka konsekvenser skulle den här lagen få och så vidare. Då kan man göra det genom en utredningskommitté, då är det flera personer som är inblandade, eller en ensam utredare, då är det en utredare som jobbar med det. Jag kommer till departementspromemoria alldeles strax. Utredningens förslag sen, det här kan ta flera år, de kommer fram till ett förslag att ungefär så här tycker vi att lagen ska formuleras och för att vi har sett de här sakerna under utredningen och så vidare. Det kallar vi för ett betänkande. Det skickas ut till berörda myndigheter, intresseorganisationer, sådana nyckelorganisationer och så som kommer beröras av lagen. Då skickar man ut det på remiss. Inte samma sak som om ni har brutit armen och får remiss för att lägga ett gips. Utan remiss till de så kallade remissinstanserna som är de här nyckelorganisationerna eller vad det nu kan vara som ska yttra sig om en viss lag. Handlar det om en ändring av skollagen så kanske Skolverket är en sådan som får vara remissinstans. Några skolor kanske kan vara det och så vidare. Där framgår 7.2 då att man ska skicka ut det på remiss. Remissinstanserna inkommer med sina synpunkter. Och betänkandet och remissinstansernas synpunkter tar sedan regeringen hand om i det departement som hanterar just den här frågan. Och förbereder sig för att lämna sin proposition. Jag skulle säga någonting om det här med departementspromemoria. Det här med utredning, det kan ta väldigt lång tid, flera år som jag sa. Vill man snabba på processen så skriver istället departementet ihop en så kallad departementspromemoria. Som då ersätter det här betänkandet som ska skickas ut på remiss. Går lite fortare, men så brukar man inte vilja göra när det gäller stora, viktiga lagändringar. Propositionen sen, här ser jag att jag har förenklat lite för mycket här. Egentligen skickas propositionen via någonting som heter lagrådet som är
jurister från Högsta domstolen som granskar förslaget och kommer med ett yttrande. Tror vi att den här lagen kommer kunna genomföras i praktiken eller strider den mot andra lagar? Strider den mot överordnad rättsregel, till exempel mot grundlag, så bör man ju inte då rösta igenom den. Riksdagens kammare är de sen som fattar beslutet, men de bör ju lyssna på lagrådet, kan man tycka. Ja, det här var resten i den här delen som jag pratade om innan, att riksdagen kan ju lämna en motion, inte riksdagens kammare. Alltså riksdagsledamot eller grupp av riksdagsledamöter. Och sen så när det kommer hit så går det ut i ett riksdagsutskott och sen så kommer ett utskottsbetänkande, sen röstar riksdagens kammare och så får vi ett beslut om den nya lagen. Men det här har jag pratat om lite mer i en annan del av den här lektionsserien. Nu var fokus på regeringens förberedelseprocess. Och som en del i regeringens makt, alltså det här att lägga propositioner är en viktig del i regeringens makt. Sen bygger ju det på att de får igenom sina propositioner. Och då bygger det på att regeringen har stöd i riksdagen. Den negativa parlamentarismen gick ut på att regeringen måste accepteras utav riksdagen. Det vill säga att en majoritet inte är emot riksdagen. Men det blir ju ett problem om man är i kraftig minoritet i riksdagen. Man är ändå kanske accepterad, men man är i minoritet. Ska man sen få igenom sin viktiga budgetproposition till exempel, så blir det kanske svårt. För då röstas den ner, för då bygger det på att det är det förslag som får flest röster som vinner när man ska lägga en budget. Och då kan det bli problem. Ja, allting som kommer härifrån, det kallar vi för förarbeten. Och det är sådant som man kan studera för att förstå en lags syfte. Ja, vi pausar nog där för den blir för lång annars. Nu har vi pratat om regeringens makt ganska mycket här.